I förra filmen då gick vi igenom vad procent är för någonting och hur man går från procent till decimalform. Och vi måste ju alltid i matematiken kunna göra saker åt bägge hållen. Så i den här filmen så ska vi gå från decimalform till procent. Det är vad det ska handla om. Vi börjar med ett exempel. Vi har det decimala talet 0,7. Och vi skulle vilja veta hur många procent är 0,7? Vill du veta hur många procent? Men procent betyder ju hundradelar. Så det här är samma sak som att fråga sig hur många hundradelar? Men 0,7 är samma sak som 0,70. Och det är precis det vi får när vi dividerar 70 med 100. Med på det. Om jag dividerar 70 med 100 så får jag 0,7. Så, hur många hundradelar har jag? Jo, det står ju här. 70 stycken hundradelar. Och vi skulle kunna skriva det som 70 stycken 1 delat på 100. Det vill säga 70 stycken hundradelar. Och hundradelar, det var ju precis det som procent betyder. 70 procent. Jag markerar lite, det har varit lite rörigt. Så 70 dividerat med 100. Stycken hundradelar. Det är precis vad procent betyder. Så 0,7 är samma sak som 70%. Ta ett par exempel till. Ta det här. 0,123. Ska se. Vi skulle kunna dela med 10. Men vi vill ha samma sak. Men om vi skulle ta 1,23 och dividera det med 10, då skulle vi få 0,123. För att dividera med 10, då var det som att flytta kommatecknet till vänster. Ja, om vi dividerar med 10 en gång till, då får vi 12,3 dividerat med 100. Så då har vi 12,3 hundradelar. Det vill säga 12,3 delat med 100 och precis procent betyder. 0,123 är samma sak som 12,3%. Men sen när vi går åt det här hållet, att vi går från decimalform till procent, då kan vi tänka att vi tar det här kommatecknet och flyttar det två steg till höger. För det är så vi ser hur många hundradelar vi har här. 0,123. Om vi flyttar det kommatecknet två steg, då ska det hamna mellan tvåan och trean. Det var där det hamnade här. Så har vi 12,3 procent. Det vill säga 12,3 hundradelar. Vi tar ytterligare något exempel. Hur många procent är det? Vi har 0,002. Det betyder ju två tusendelar, för att tvåan är i tredje decimalen och där ser vi hur många tusendelar har vi. Det är två stycken tusendelar. Men jag vill inte ha per tusen, jag vill ha per hundra. Så jag förkortar nämnare och täljare med 10. Dividera med 10. Förkortar bråket med 10, men jag dividerar täljare och nämnare med 10. Det säger jag får 0,2 hundradelar.
Det vill säga 0,2 hundradelar är samma sak som procent. Så 0,002 är 0,2%. Och vi tar även ett sista exempel. Jag sa i förra filmen att vi kan ha någonting som är mer än 100%. Vi tar 1,12. Hur många procent är 1,12? Hur många hundradelar är det? Vi kan tänka att vi ska multiplicera med 100. För det är precis det vi ska göra. Vi multiplicerar det här med 100 så får vi veta hur många hundradelar vi har. Att multiplicera med 100, det var det som var samma sak som att flytta kommatecken två steg till höger. Och då får vi att, gör vi det, så får vi talet 112 hundradelar. Och 112 hundradelar, hur många procent är det? Det här kan ni nu. Jo, det var ju, hur många hundradelar är det? Ja, det står ju där. 112 stycken. 112 hundradelar. Det vill säga 112 procent. Man kan tänka även på ett annat sätt. Vi ska ha flera sätt att tänka på här så att alla kan hänga med. Ska vi ta det ungefär då? Kör rosa. 112%. Det fick vi genom att lista ut hur många hundradelar 1,12 är. Och det kan jag göra genom att ta talet 1,12, multiplicera det med 100, delat med 100, för att multiplicera med 1. Och det gör ju ingen skillnad. Multiplicera ett tal med 1. Okej. Nu ser 1,12 gånger 100. Det var som att flytta ett kommatecken två steg till höger. Så då får jag 112. Men jag har kvar det här, den här hundringen i nämnaren. 112 hundradelar. Och det var ju precis det som betydde 112 procent. Bra, tack för mig. Det blir fler filmer på procent och även promille och ppm som är mycket enklare om man förstår språket.